Snart kommer du att vara stor. De kommer att sätta gevär i dina händer. Ta det och lär dig riktigt allt militärt. Det är nödvändigt för proletärerna. Men tänk dig noga för, min son, mot vem ska du rikta ditt vapen? Skjut inte på dina bröder som ett viljelöst redskap på borgarnas order. För när de rustar för krig vill de lära dig att försvara ditt fosterland. Arbetare mot arbetare vill de ställa att slakta varann. Borgarna säger det redan, och förrädarna mot socialismen kommer att råda dig till det. Men kom ihåg att en stat de vill få dig att skydda tillhör din klassfiende. En dag ska vi göra slut på utsugning, elände, krig och förnedring. Då hjälper det inte med böner till Gud. Det är då vi behöver din kunskap om vapen. En dag ska vi göra slut på utsugning, elände, krig och förnedring. Då hjälper det inte med böner till Gud. Det är då vi behöver din kunskap om vapen. Borgarna och avväpna dem. Det är så vi ska segra för alltid. Det är så vi ska segra för alltid.